الستان. يا مؤسف. Men när det är offlane lone druid och allt eller? Med. Någon förslag? Jag har ingen aning. Luna är bra. PL verkar ju bra nu för tiden. Någonting som kan hoppa in på draw i alla fall. Förlorat så jävla mycket. Sniper. Jag har förlorat så jävla många PL-games så att jag har inte spelat. Ja, vi behöver bara hoppa in på dem så har vi vunnit typ. Det kommer ju vara CP-svård att gå hänga om det ens, men säkert. Ja. Ja, men då får vi farma ut dem. 1000 gånger. Jag får en jävla ekorre på huvudet för. Nej, vi kommer ju ganska schysst pick of lag. Jag kommer ju skaffa blink, du kommer säkert skaffa blink. SF kommer blink. Nu är det klock. Fuck no, du. Eller? Nej, det kanske är klocksafe. Fan, alltså. Det här blir... Jag skulle gissa. Ja, jo, det kanske. Inte kul att... spela mot. Om vi har jävla draw eller Londred spammer så är det liksom... Då är det inte roligt, alltså. Nej. Olka huvud. Jag tror inte han lone runt spammer, han är mest på supporting. Väldigt lite pushing. Det känns som att man lone runt så är allt man gör att pusha. Alltså en bra lone runt. Vi får se vad Arvid har mycket av. Arvid har mycket av fighting. Mhm. Bråkig. Fighting och farming. Vad har jag? Versatility. Gustav har mycket versatility, supporting och fighting. Jonas. Mycket av allting. Ja. Ska vi in på JV och kolla. Han har... På versatility står det void spirit. Han har faktiskt mindre versatility än mig. Mer på farming också. Varför ska Oskar ha jävla Japan-tid för? Det är så skönt att ha en dedikerad carry-spelare hela tiden. Ja, nu måste man återspela den här skitrollen. Ja, jag hatar den. Om det inte går asbra alltså, så är den tråkig verkligen. Ja. Tittar man i triangeln och hoppas att laget är bra igång. Ja, men verkligen. Man kan inte göra så mycket om det liksom... Alltså, den här snipern kommer ju få mycket agg. Jo, men kommer ju bli hoppad på och dö. Jo. Ursa sen, King SF, bara smask. Alla hoppar ju och slår en gång, så han dör typ. Jag tycker det är för svettig. Förra gamet tyckte jag ändå var roligt. Känns det var länge sedan det var ett roligt game. Det bara varit så här. Ja, vi hade ingen chans. Vår CM gick 0-15. 18. 0-18. Det var vårt första game för dagen, Jonas. CM hade dött 4 gånger före en minut. Vad spelade ni idag? Ja, körde i morse. Ja, det är väl om vi spelade i morse. Nej, vi var inne i games i morse. Förlorade i morse. Ja. Eller semi, eller vad det är. Nej, vi körde Tiny och, eller? Vad fan, vad var det vi körde då? Men i alla fall var det var en Dawnbreaker Pudge Lane som hade typ så här 7 kills på 2 minuter. The battle begins. I am king now of all I survey. Åh ja, vi har ställ Android bortom lane. Ja. En klocka. Ja. Clockwork på det.
Vi kill. Vi guld för mig. Döda nu. Förlåt. Gör det här. Ja, måste du göra. Jag tror jag. Han var en bot. Jag är död. Alltså, hallå. Är du mogen eller? Väx upp. Tunn. Det här kommer vara den äckligaste lanen någonsin att spela med. Jag har ingen väl. Yes. Jag har levt på honom. Mm. Han rotar mig. Den känns bara inget. Okej, det kommer creeps. Ja. Då bara e-waven tillsammans. Kan klocka inte göra någon. Ja, men på riktigt. Kan jag guld? Vi backar och bockar! Han pullar. Grisen bakom. Mm. Kan jag försöka typ stoppa det eller hur gör jag då? Nej. Han drog den tornet av sig. Jag ändå får pusha tillbaka. Han har blockat på honom också. Tror jag. Eller om han har stått på en varenda gång. Kanske. Jag kan ta den björnen. Kanske inte. Courier. Akta kurren nu när den går tillbaka. En dålig behandling. Jag hör, men kan man aldrig träffa den? Jag vet. Testa. Oj. Jag dör. Easy. Han har ingen björn på ett tag. Jag har en björn. Jag vet inte hur långt koden är. Det är bara 2 minuter. Typ lite tag. Okej, han förstör den där. Döda han. Okay. Jag på. Alltså, hallå? Akta så du inte blir träffad av en rocket så. Det kanske. Jävla AIDS som spelar mot en Lone Rose.
Wow, vad han skadade. Vad var det med? Frames drog iväg. Åh, oh, han resummonade, han späckade och resummonade den så att min... Jag har inget. Asså! Alltså. Set root. Wow. En del för space, space, space. Döda honom, bara skjut bara på honom. Vad är det för chans på rutta? Det är inte avsökt. Det är 20%. Är han CP i huvudet eller? Ja, dö. Han resamlar precis. Han är björn på bra tag. Fan. Gäll. Men, ass. Mm. Varför har de courier över? Eller liksom wards? Jag orkar inte. Varför har de en jävla courier ward på laden? Eller miffon? Har du Facebook som är? Ja, kan du köra? Eller inte för att det där är ett CP-spel? Hallå? Okej. Okay. Jag har en till. Vad är det? Köpt så jävla mycket fake. Okej. Ja, här. Attackera då, CP-gubbe! Skämtar jag. Ja, där. Det kommer en jävla björn. Mm. Alltså, den känns ju helt... Den känns helt broken, eller? Den är nog ganska bra. Men han har ingen ult nu. Att han har ju en sån där... Vad fan gjorde jag av din pang då? Kan du ge mig till? Jag nådde inte den på första skulden. Kolla, fram här ska vi ta den. Nu var klock här. Oj, han ultrar på mig också. Okej. Jag stannar där. Alltså din... Du borde inte göra det. Jo. Portar in. Alltså, ja, får jag liva? Han first hit. Jävla äckel. Ja, då är han. Ja. Åh nej. Jag har inte någon mana till det. Bounty.
Hyperbot också. Lone Druid at top. The party in the USA. Ja, nu har jag massa vård som jag måste gå på och lägga. Jag har inte typ botten. Oj, de givårdade den där. Okej. Okay. Plus en ska vi nog döda London ganska lätt. Jag vill till och Veil. Joe kommer bort igen. Din courier dog. Jag går nog till evare på honom, det är mycket på. Klockor in på mig topp. Jag kan inte köpa en mannasten. Hur snabb är han inte? Varför ser han mig? Jag hatar mig. Han är först i ett bash att hela gamet också. Då kommer man göra bash också. Kommer man... Ja, då får bort honom. Hon har... Jag kommer. Fick. Fick. Fick jävel. Fick du dubbelguld där eller Jonas? Tror det, jag är inte helt säker. Jag tror jag fick guldet för björnen också. Här kommer kucka. Oj, hej. Jag vet fan vad jag gör här, så du lovar. Okej, hur stor är det här? Klockor där också. Topp över hjälp, topp över hjälp, topp över hjälp. First hit punch. Bra. Jävlar. Next time, try to be more aware of your surroundings. Jag vill avrätta något. Nej, men varför inte? Varför får han inte 1500 extra armor i sin true form? Det är ändå rimligt. Plastben. Plastben! Och sen så har de två carries som faller här. Okay. Det får mig. Den är ju nåt. Nej, Grimstruck är nåt. Jag springer upp, jag kan ta honom. Han går in på mig nu, hur snabb som helst. Jag står nog. Jag springer runt. Jag står nog tre. Jag är med en sekund. Men på riktigt, vad är det där? Det är lugnt. Bygg. Bra. Där, miffo.
Det, alltså det jobbiga är att de har en draw och en sniper. Ja. Låt mig ta med. Ja. Bra, har du blink? Ja, blink. Eller på Korean har jag blink. Han träffar mig. Det finns en 12 också. Då borde jag typ kunna... Här var... Snap för det också. I hate this game. Your middle tower is under attack. Kan vi döda då kanske? Om jag ultar. Snap inte här. Jag ska fara med en blink. Det är inte så många, jag pushar ut allt. Nu är jag 12. Ska vi ta Roche snart eller? Vad gör du så? Det är match för Schmottkod där. Jag vet inte vad du gör. Du har en glimmer i grön och inte mer inte behöver. Men det är så kul, men det är inte bra med Schmottkod. Det är inte solo, det är fight att vinna. Jag blinkar, jag kan döda honom. Ja, vi dödar nu Straw här dock. Hon blir ju död. Jo, man tänker det. Jag kan vara vårdat där också. Ja. Sniper. Oh. Ja, jag ser det. Kan du springa på? Kom, kom. Jag kan inte få oss där. Bygg. Nej, men... Jag dör. Jag går. Där den. Fan, ska de gå in på mig så lord? Miffen. Såg du Gustav? Gustav sprang på en björn, så jag vet inte. Jag hade en björn i min sko. Kan döda alla om du är bort, Gustav? Jag tippar bort. Jag mutar mig själv lite, by the way. Oj. Sov väl bakom dem. Jävla.
tre grupper här, om du kan röra oss. Ja. Om du kastar han så drar han. Han såg mig. Jag ser nu snabbt. Var? Oh. Nej, men på riktigt. Han där. Ska vi tappa dem? Ja, då. Ja, där. Nice. Jag löper. Ja, där då. Jag låter alla saker upp. Big. Löper Gustav. De var en force på typ alla. Tar du rush nu eller? Ja, jag måste backa på basen så. Okej. Okay. Varför de vision överallt för, alltså. De har sentries överallt, jag kan inte sandstorma någonstans. Kan du deorda där också, så vi kan göra upp. Jag har 4 stuff på en gång. Om du diver, en match klar. Det står på bruket. Backa, backa, backa. Jag kan hämta honom. Har du stund? Ja, jag har det. Jag vill gå snabbt. Jag vill gå. Nej, wow. Nej. Viper öppen. Viper, inte någon där. Big.
Katapulten kommer ju ta det snart. Jag löper in på... Nej, då kan jag stå. Ja. Det var värst vad de kan försvara det jäkla tornet. Ingen annan här. The enemy's middle tower has been denied. Plocka bort torn borde vi göra, T-rätt. Jag går och pushar ut bort lite. Jag TP om ni tar över shrinen. Your bottom tower is under attack. Wow. Är det en portrait shrine? Där var de. De vårdade tillsammans. Enemy's top tower has fallen. Enemy's bottom tower has fallen. Rush igen eller? Den är väl uppe? Jag vet inte, den borde vara på snart i alla fall. Jag portrar in bot. Lite upp. Jag kan inte vara. Åh jävlar. Ja, oh, sorry, jag portar ut. Sorry, fine. Nice. Har du tre bomber?
Cold sweet. Japp. Vänta. Nej. Aj. Fan, han var den. Fan, han var den. Jag löper bort, kan vi döda? Varför bashar du inte? Jag går och sätter mig i rushpit. Borde öppna när som helst. Inte uppe. Han rockade rushpit hela tiden. Klock. Vänta. Jag gör det. Kom runt. Jag har använt mycket skit. Jag hoppar dig. Nej, nej, nej. Fan, jag hörde det mesta. Fan, jag sa det jag skulle sagt till. Innan. Jag var bara taggad på den. Det där är ju nackdelen när man spelar Sniper Draw och de blir utanför basen. Mm. Kör dem. Pusha Jonas, fan. Ta en just nu. Jag såg guld. Fan grabbar, hade ni bara pushat tillsammans hade vi fått någonting i alla fall. Nu fick vi ingenting för att alla ska sprida ut sig så mycket. Vi är inte på samma vård längre. Nu borde ju rush upp. Ja, nu är den uppe. Oh yeah, fair enough. Ooh. Oh, the game's coconut! But what, can't the force stuff over us? I'm gonna lock out. Fuck, you're just shadowing me. Nice. Gustav, är du gladare nu? Alltid glad. Jag vill ha... Nej. Oh, ja.
jävligt glad. Gustav har... Jag har köpt den, den är på ingång. Ser inte Gustav det. Gustav han har den också. Tar den, ja. Grimstroke har den också. Jävlar. Jävlar. Ja men alltså han med arcane blink alltså. Jag vet. Nej, ulten går ju av i ett. Ja, verkligen. Jag kör. Nej men kör ju då. Yay. Jag missade alla mina attacker. Nej men hörru. Nej, det var tomma. Nej. Ja, det blir tidigare nu. Ja, sa du. Drows klan heter Weed. Den är ganska cool. Det är ulten. Gustav, har du din ulti bas? Mälla in den i... Fucking... Jag ska chilla. Ingen vågar göra något. Your top tower is under attack. Yes, the game goes on. Fan, jag vill bara äta. Jag vill ha min kur. Jag har min sus. Jag vill ha min kur. Jag vill ha min kur. Nu flyger någons kur in och fidar Gustavs kur. Och fucking vikta. Det är alltid Gustavs kur. Gustav ja. Fidar alltid med sin kur. Så jävla troll Gustav. Oh, jävla troll. Illusion Escape, vill du ha den eller? Eller ska du ha Trickster? Jag vill nog hellre ha Trickster. Åh, det är hellre bra den där, men jag vill nog ha sett den. Jag tar som spider liksom, verkar nice. Draw, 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 draw. Jag kommer att använda sådana spel längre. Jag tror det är massor med folk mellan honom. Jag kommer bakom. Hur fan dog sniper hoppade in rakt på? Det var spännande. Gud så helt galen. Va? Hur fan tog jag sig ut? Han är fucking assöten. Han bara iväg. Vi måste backa igen. Vi måste hämta torch. Just det. Jag vill ha han. Jag vill gå. Jag vill ha. Pumpa ut den här. Tack. Skit emo. Skit emo. Ja, oh, det är risk att picka sniper bro alltså. Ja. Det kändes inte svårt.
Nej, verkligen inte. Det var lite irriterande i början. Jag snäffade döda mina kurier typ tre gånger. Åh, jävla björnfan. Springer på Gustav exakt hela tiden.